Kolla här, fått gäster i studion. Hej Whale. Hej. Hej Henrik. Kia, Henrik och Jon. Kan man kalla det för nya Whale? Ja, är det så? Nej, Mark 2 tror jag. 3/5 delar av nya Whale. Version 2.0. Ja. Ja. Är den bättre då eller? Ja, den är outstanding jämfört med den förra versionen. Men nu i de två senaste videorna och på låtarna så har ju Da Cream från Bass 75 varit med. Det är nästan som att man tror att hon är med också. Fast hon är med i vårt kompis- och familjegäng. Men varför får hon inte vara med på riktigt då? Mm. Är det tuffare featuring? Eller? Hon kanske inte vill. Nej, men hon är så Ricky fantastisk. Ricky var med på första plattan. Mm. Han är inte med i Whale. Han var aldrig med i Whale. Sen är hon så fantastisk både på skiva och på scen och på video. Så man måste ha med henne om det går. Du, jag såg henne på scen. Hon jobbar på ganska bra. Mm-hmm. Hon är duktig. Mm-hmm. Mm. Oerhört bra. Det finns ju ganska mycket musikvideohistoria i gruppen. Det kan man säga. Mm. Kia är musikvideogudinna för oss som såg på tv på 80-talet. Mm. Du har jobbat på MTV till och med och allt detta. Är musikvideo viktigt för er? Ja, det är. Jag tror att vi gillar att göra musikvideo. Det är kul. Det är kul uttryckssätt att hålla på med. Det är faktiskt in så här med hela själ och hjärta i det. Hur mycket av era idéer ser vi sen i videorna? 50-50 ungefär skulle jag vilja säga. Den här videon började med att vi ville göra en Backstreet Boys eller Boysong-video med så här brinnande tunnor och blött på golvet och vis. Perfekta sådana här. Okay. Men sen var låten för långsam för det, så då kom regissören på att vi sänker ner hela dansen i vatten. Mm. Och då kom vi på tillsammans att vi ska göra en sån här. Men sen är vi med hela tiden då, tycker och tänker och färger. Vad gör ni och vad händer nu? Och likadant efter. Så kommer den redigeringen, så tittar vi på den. Kan vi göra så här och så här och så här? Så är med hela vägen i. Men låten då, om man lyssnar noga på texten, det är inte alls det videon handlar om, eller? Nej. Men ska det inte vara så då? Ska inte video understryka liksom vad låten menar? Nej, men det, jag har ju gjort så mycket sådana. Det är nästan kul idag att göra det igen, för att det var så länge sedan sådana gjordes. Men det är ett uttryckssätt att få sätta en attityd om färg och en liten panache från bandet till resten hur av världen. Hur ni uppfattas? Ja, eller lite så här som hur vi skulle vilja göra det om vi fick göra det då. Mm. Här skulle vi gjort det. Mm. Mm. Och då är det en chans att få göra det på 3 minuter. Och då är det intressantare att göra det än att följa låttexten, tror jag. Mm. Men det såg vi när vi fick en idé. Det var väldigt många, det var alltså 90% av idéerna som var så här: okej, ni är på en flygplats. Mm. Okej. Okay. Fräscht. Det var fräscht. Ja. Fräscht. Men nu är sexiga. Mm. Nu är ni inte på en flygplats utan ni är på ett badhus. Innan vi tittar på videon, är det ni hela tiden? Det är vi. Nej. Jo. Är det säkert? Vi hade the British Commonwealth Olympic Trainer som tränade oss att simma. Och det är vi som gör det. Det tog timmar, men vi var fantastiska. Lite som Arnold Schwarzenegger skulle testa om han kunde lyckas även vid filmen med samma approach som gav honom titeln Mr. Universum. Visst har de övertygat oss? Det verkar vara de som är med i videon. Vi kollar. So that's 2.8, an 8.5 and a low 7 for their own. Ni blev trea. Ja, vi tänkte det. Att det är väl lite så vi hamnar, brukar vi göra såna här tävlingsgrejer. Så vi gör det så nära verkligheten som möjligt. Okej, det är så ni känner det, som 3 år. Ja. Ja. Nu, känner ni till Dr. Bombay? Absolut. Ja, men vet ni vem han är då? Kungen av Curry Eurodisco. Ja, vem döljer sig bakom då? Men han står också lite bättre än vår låt. Jag tror att vi har hört att han är en dansk bög, men det är bara vad vi har hört. En härlig, trevlig, vi lägger inga värderingar i det, men en trevlig bögdansk. Vi ska få titta mer på Dr. Bombay här och kanske avslöja vem han är. Ja, kolla på här, sommarens gigant. Din Calcutta-video, var är den inspelad någonstans? I? Ja, i Malaysia. I Malaysia, ja. Yeah. Ah, ganska nära Indien. Ja, yeah. A couple of miles. Något som? Subatran eller Tiger Dish. Skulle du bara... Men, alltså, har du varit i Calcutta? When I was a little boy, when I was 12, I was with my mother. Fast då körde du inte taxi? No way, Jose.